Hej, Gabriella Bultmark heter jag. Jag jobbar på Trappan och idag ska jag få berätta lite kort för er om Trappans verksamhet. Vi jobbar med att stötta barn och ungdomar som lever eller har levt i någon familj där det förekommer någon typ av beroende, psykisk ohälsa, om det har varit någon konfliktfylld separation eller om man har upplevt våld i hemmet eller våld i nära relation. Så man kan både ha bevittnat våldet eller varit utsatt själv som barn eller ungdom. Vi vet om att det är väldigt vanligt att det finns de här typerna av problem i familjer och att barn och unga kan behöva prata med någon utanför familjen om sina frågor och funderingar som de har. Vi jobbar också mycket med att stärka barnen och ungdomarna med att må så bra som möjligt trots att någon i familjen inte mår så bra. Så. Det är också viktigt att få kunskap om de bekymren som finns i familjen och det jobbar vi också mycket med här på Trappan. Så. Trappan är en del av socialförvaltningen i Uppsala kommun och vi som jobbar här har socionomutbildning eller likvärdig utbildning. Gruppverksamheten som vi har på Trappan är en öppen ingång och det innebär att man själv kan ringa till Trappan och ta kontakt. Det är många familjer som gör det. En del får hjälp via skola, socialtjänst eller psykiatrin och då kan de antingen berätta mer om Trappan där eller att de faktiskt ringer första samtalet för att hjälpa till med liksom första steget till Trappan. Så där är ni jätteviktiga. På Trappan har vi grupper och gruppverksamhet för barn och ungdomar som har någon förälder med någon typ av beroende, psykisk ohälsa. Och då behöver man inte ha någon diagnos på den psykiska ohälsan utan det kan vara att man själv gör bedömningen att det ändå finns psykisk ohälsa i familjen. Eller om man har varit med om en konfliktfylld separation. Så. För barn och ungdomar som har upplevt eller bevittnat våld i hemmet så har vi enskilt stöd, enskilda samtal som heter Trappansamtal. Och där behövs det uppdrag från socialtjänsten. Så det är socialtjänsten som skriver uppdrag till oss på Trappan när man ska få den typen av stöd. Sen kan man också efter Trappansamtal gå i parallellgrupp. Och då går både barnet och den föräldern som har varit utsatt för våld i grupp. Samma tid men i två olika grupper. Och då jobbar man också med att kunna göra att man ska kunna prata mer om det som har hänt och kunna göra det mer talbart och lära sig mer om sig själv och hur man ska må så bra som möjligt trots det man har varit med om. När man går i grupp på Trappan så gör man det terminsvis. Och terminerna startar då alltså efter sommaren eller efter jul och jullovet. Så. Och man går 10-12 träffar, lite beroende på hur terminen ser ut. En gång i veckan ses vi. Grupperna är åldersindelade, så man går med de som är jämngamla med en själv. Och så är man 6-10 deltagare, lite beroende på vilken ålder det är på dem i gruppen. Och vi är alltid två gruppledare i grupperna. Vi jobbar utifrån olika teman som vi har i början när det är lära känna och sen brukar vi gå över och prata lite mer om problemet i familjen, lära sig mer om kunskapen kring det och så. Vi jobbar också väldigt mycket med känslor. Vi vet om att det är bra för barn och ungdomar att förstå sina känslor bättre, att få fler ord för dem och så. Så vi har ganska mycket känslojobb på Trappan. Vi jobbar också med kunskap att stärka sig själv, just den här jag-känslan, hur kan jag må bra fast någon i min familj kanske inte gör det och sådär. Och vi jobbar på väldigt mycket olika sätt, vi sitter inte bara och pratar eller så utan vi brukar leka ihop, vi ritar, pysslar, gör mycket olika övningar, diskuterar, kollar på korta filmer, ibland lite längre och sådär. Så vi varierar väldigt mycket de övningarna vi gör tillsammans. När barn ska gå i grupp på Trappan så behöver vi samtycke från båda vårdnadshavarna. Är man lite äldre ungdom och över 15 år så händer det att man går på Trappan utan att båda föräldrarna har samtyckt utifrån att man är själv äldre. Så.
Och vi som jobbar på trappan jobbar utifrån sekretess och vi har också anmälningsplikt, vi som jobbar här. Och det innebär ju att blir vi oroliga för hur ett barn eller ungdom har det, så behöver vi vidarebefordra den informationen till socialtjänsten för att se till att barn och ungdomar får rätt typ av stöd. Vi utvärderar ju alltid tillsammans med barnen och ungdomarna som har gått här, och jag skulle vilja läsa upp lite av det vi har fått sammanställt från barn och ungdomar som har gått här och vad de tycker om att ha gått på trappan. Och då säger de att de tänker mer positivt om framtiden. De förstår sina känslor bättre. De får prata och berätta om sin situation. Att de har fått vara som de är och vara sig själva. Det har varit viktigt att träffa andra i liknande situation. Det har varit roligt. Det har varit mysigt och gott fika. Och att de inte känner sig ensamma längre. Ni är alltid välkomna att kontakta oss och höra av er om ni har frågor eller funderingar. Våra telefonnummer och mejl kommer upp här så att ni kan se dem. Vi har en hemsida som har en liten lång adress, men man kan googla på trappan Uppsala så hittar man till oss ganska enkelt där. Där finns all information som man behöver. Och det finns också lite hälsningar från föräldrar och barn och ungdomar där om vad de har tyckt om att gå på trappan, om man behöver motivera någon familj till att komma hit eller så. Och på sociala medier finns vi på Facebook och Instagram, och där heter vi Trappan Uppsala. Och det är ju öppna konton så man kan gå in och kika på bilder eller följa oss där om man vill få lite mer information eller komma ihåg att trappan finns. Så det är en toppen grej att göra. Tack så jättemycket för att ni har lyssnat idag.